Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av News of My Bros. I förra avsnittet så klarade vi av värld 7 och nu är vi värld 8. Och jag vet inte om jag ska klara av spelet i denna inspelning eller inte. Vänta, nu är knapparna helt fel här. Kanske var därför det gick så dåligt i förra avsnittet. Jag kan prata så länge, jag behöver inte sitta här. Oj. Den. Så. Nu. Så ja. Nu blir det bra. Så nu så kan vi fortsätta. Och nu hoppas vi att det går bättre än i förra avsnittet. För det gick uselt i förra avsnittet. Ja! Så är du? Minecraft, ja. Ja. Jag ser inte det. Aha. Okej. Okej. Vi ska fortsätta här och mamma står här och snackar med mig men jag spelar in en video. Jag blir till lite ändå och då så dansar man. Ja, en raket, bra. Så vi ska gå till nästa bana och vi hoppas inte att den går vidare, tänkte jag säga. Och vi får ett sånt hus som jag vill ha, bra. Så nu så ska vi skynda oss här. Jag ska snart sluta spela. Efter den här recordingen ska jag sluta spela. Och jag kommer spela mycket nu på My Bros nu. För nu vill jag verkligen klara av detta spelet. Så jag kan börja med Darkface Remastered. Som jag gör igen. På grund av den dåliga. Alltså att det laggar så jävla mycket första. Så jag kommer göra om den. Så efter denna så kommer DuckTales Remastered. Och vi ska simma här. Nu har jag fixat mitt ljus på sånt. Så nu jag återställde datorn förut. Så nu har Minecraft blivit bättre. Fast det spiklaggar en del. Vilket är jävligt irriterande. Åh! Så jävla dålig på den här banan! De här jävla rosa vattenspindlarna som finns med i 64 också! Det är Super Mario 64 alltså. Som jag också har let's playat. Tror ni vet. Den let's playen gillar jag. Det är ölarna. Skarpt fast de är på en låt och så. Vi ska in här. Så är vi nästan klara med denna banan. Så vi ska simma som galning upp och in i detta röret här för mig. Ja. Så kommer den dryga biten. Och kom hit. Nej! Fuck. Vi ska upp här, de här. Jag vet inte hur jag lyckades. Pro. Go pro. Just nu går det bättre än vad jag trodde skulle. Alltså jag får såna här hela tiden just nu. De har sparat dem till sista färd. Jaha. Klockan är ju 17:45. Nej. Så vi ska hoppa upp här och upp det där och ta det här power-upen. Och så ska vi... Vi ska upp här.
vi ska in där och här och där och här och... Åh, jag vet inte hur. Detta bossen på denna är så fruktansvärt cool. Men fruktansvärt svår. Så vi är snart klara med spelet förresten. Vi kan nog klara av det i detta avsnittet. Hihi. Jag ska inte spoila något. Er som har spelat detta vet vad det här är. Jag ska inte säga någonting. Nu har ni säkert listat ut att detta är inte slutet av denna världen. Men vi har klarat av det största slottet som finns. Det största av de slotten som brukar finnas. Hihi. Nu har ni verkligen listat ut att det är en del till i denna resor. En del till i värld 8. Jag sa till och med att det var 2 slott. Så jag har redan spoilat för er vad som kommer att hända. Inte vad som kommer att hända, men att det här är bara första delen av denna världen. Så nu ska vi köra första och titta hur jävla cool den här är. Alltså det är ju så här, du såna skjuter upp älder, men det är så jävla lite utrymme så jag brukar dö på den några gånger innan jag klarar den. Jävligt irriterande boss ska jag säga. Om ni spelar detta så ska ni helst göra en ground pound, för ground pound skadar 2 liv på Bowser. Det har jag inte sagt förut. För nu ska jag ha 2 liv på han. Av 3. Nej, orätt. Det gör vi väl. Va? Det kanske inte går på den här. Jo, det hade jag. Så, man kan göra han mycket enklare så. Men han är fortfarande jävligt irriterande. Hur länge har jag spelat in? 7 minuter. Men jag har inte failat en enda gång hittills. I denna världen också, sista. Så vi savear. Saving, saved. Så går det egentligen ingen skillnad eftersom jag kör detta på emulator. Emulator alltså. Jag skulle helst vilja spela in detta på 3DS, men jag kan inte spela på 3DS. Det skulle vara jävligt coolt om man kunde. En peg till. Så. Åh nej, det är den här banan med såna här ålar. Här början av den banan vill man helst inte tappa liv på. Vi kan skjuta denna. Jag vet, det går inte snabbare, det tar bara längre tid, men vet du, det är bara kul. Upp, och så har vi kommit halvvägs. Nej, det är inte flaggan är. Eller, flaggan är. Flaggan är supertidigt i den här banan. Och här har vi en stor jävla ål som kommer att följa efter det hela den här banan. Så man simmar tydligt snabbt här så... Och så! Om man använder de här så kan man åka ifrån han. Lite fortare. Så, vi ska åka ifrån han. Vi ska inte sutsa på dem. Det kommer bara ta längre tid. Då kommer han kunna ta liv av oss. Så vi åker... Så vi ska upp och ta den och... Jag vet inte, okej. Okay. Jag vet inte varför jag tog dem. Det var bara kul att se med han. Den här kommer ta bara 1 liv av dig, så den kommer ta min elddräkt. Så det gör inte så mycket, men... Upp! Jag skämmer inte vara här uppe. Ja, här. Yes, vi klarar banan. Den var väldigt lätt för oss. Och ja, vi tog rätt rör. Ska... Yes! Så. Och ja, vi, det går superduper bra i detta avsnittet. Ta inte så lång tid. Okej, det här är spindelbanan som vi kan kalla den. Den här banan är svår. Alltså, man får inte dö sådär. Spindelbanan. Det här är värld 4 style. De här finns bara med i denna världen och värld 4. Så
Det är lite bra, för det var första döden i detta avsnittet. Ja, vi ska klara halvvägs av den här världen i detta avsnittet, så kanske vi hinner köra ut i avsnitt 11. I sådana fall är det en väldigt kort let's play. Vi är typ i avsnitt 11 i Majora's Mask och vi har bara klarat av första dungeon. Och 4. Och det kommer då ta 40, mellan 40 och 50 avsnitt att klara av det. Det tar nog längre tid än Ocarina of Times, tror jag. För det är längre. Fast av mindre dungeon så är det längre. Så har de mer minibossar. För det är sån här mellanområden. Så här kan man ruscha, men du kan klämmas. Så vi ska ruscha och klara banan! Jag har fått en gång. I'm the pro. I'm the pro. Barbara. Vi ska till det åtta stort slott. Eller åtta mellanstort slott. För det sista är stort. Vi ska... Sådär. Jag vet inte varför jag gjorde så, men... Detta slott är väldigt enkelt. Dun, dun, dun. Det finns bara coins här, så... Man kan dö. Jag skulle dra på. Vilken bra video. Jag behöver inte klippa. Där dog vi och vi kom förbi den biten. Det var så enkelt. Och vi klarade förbi den biten. Och... Snart tillbaka. Hittar den här istället. Så. Och vi tar den här upp. Vad tror jag? What? Jag rör inte! Seriöst! Snart tillbaka. Nu testar vi igen då. Och nu ska vi... Ja, så. Skjuta på den. Jag har ingen anledning. Vi ska... Svinga oss dit och så klarar vi av denna skit. Så är vi i Bowser. Vi ser en Bowser till och till. Och en till. Och vi hör Bowser skrik. Men vad är det som kommer? Oh shit, det är ett skelett Bowser. Oh shit, den här bossen är svår för vi kan inte skjuta den. Och han kommer kasta biten på ben. Den här bossen är faktiskt lite irriterande. Det är svår också. Åh, det gick inte. Åh, klant, arsel. Vi ska... Åh! Snälla. Men röv skit. Men snälla, kasta dina ben så jag kan komma under dig. Men jag hatar den här bossen där, det är så jävla... Ja! Det är så jävla ja. Åh, oh, fint. This is too nice! Bada! Bada! Yay! Bra härm, eller hur? Och... What? Marcus skakar! Oh, du är jordbävning! Nej, det kommer plattformar. 4 stycken plattformar upp på marken. Så ser ni ett jävligt stort slott där borta. Och ni ser inte slutet i sista slottet. Så har vi kommit till 8-5.
som vi kör i nästa avsnitt av New Super Mario Bros. Som troligen blir finalen. Så vi ses i nästa video. Så hejdå, bye!